Den här stenen flyttade jag för ett tag sedan, som är 39 cm från kanten. 38. Han var 19 från början, flyttade den 2 omgångar. Så vart det bättre. Man skulle runda av hörnet lite grann. Byta ut med stenarna. Får se hur jag gör. Kantstenarna. Den här brevlådan ska jag flytta ut, men det gick inte. Sen låste jag den i bakkant. Skulle jag gjuta lite till det. Och här skulle jag lägga en gjutning som jag slipper den här fula gräskanten.